Ibland pratar man inom matten om någonting som kallas för medelvärde. Genomsnitt kan man också säga. Och jag ska ge några exempel på det. Om vi tänker oss att jag dag 1 har fått 4 stycken pärlor. Nu kommer jag ha olika färg på den här så det blir lite lättare att hålla isär också. Men det har egentligen ingen betydelse. Dag 2 får jag 6 stycken pärlor. Och dag 3 kommer jag att få 8 pärlor. Ska vi se. Där, 8 stycken pärlor. Och då skulle man kunna säga så här, hur mycket har jag då fått i genomsnitt? Eller hur var i medelvärdet av det här? Och då så gör man så att man lägger ihop allt man har fått under de här 3 dagarna. Och så delar man upp det i 3 lika delar eftersom det var 3 olika dagar. Och flyttar jag runt lite här då så ser jag att för att få lika många i varje hög. Och då kan jag ju ta bort det här med dagarna för det har ingen betydelse längre. 3 stycken i varje hög. Nej, 3 högar skulle jag säga. Då ser vi att det blir 6 stycken i varje. Och då säger man att medelvärdet är 6. Den uträkning vi gjorde är att vi räknade ihop allt vi hade. 4 första dagen plus 6 andra dagen plus 8 den tredje dagen. Och det blir 18 tillsammans. Och sen delade jag upp de där 18 som var allihop med så många dagar som det var. Det var 3 dagar delat med 3. Och det blir 6. Så det är alltså 6 stycken i genomsnitt, eller medelvärdet är 6. Så det man gör när man räknar ut medelvärdet är att man räknar ut allting totalt som det var och så delat med så många dagar. Nu behöver det inte alltid handla om just dagar. Vi ska ta ett annat exempel. Och då tänkte jag att vi ska titta på 3 personers längd. Om ena personen är 148 cm lång. Nästa person 152 cm. Och den tredje personen är 153 cm. Och så vill jag veta vad medellängden på de här, eller genomsnittslängden. Då handlar det inte om dagar längre, men det handlar om 3 personer, så jag ska fortfarande dela summan med 3. Så jag räknar ihop vad det här blir. 148 plus 152 plus 153. Och här tycker jag att man kan ta en miniräknare till hjälp om man vill. I så fall slår vi in det 148 plus 152 plus 153. Och det är 453. Man kan förstås räkna med huvudräkning eller ställa upp också. Nu gjorde jag det lite lätt för mig. Och då har jag sammanlagt i de här personerna 453 cm långa. Och eftersom det var 3 personer så ska jag också dela med 3. Så man delar alltså med så många personer eller i förra fallet så många dagar det är. 453 och så delar jag det med 3. Och det blir 151. Det här kan man förstås också räkna ut med en uppställning. Men nu tog jag miniräknaren till hjälp. Nu vill jag, efter att ni har tittat på den här, att ni går in på filmkollen. Det finns på länken precis under den här filmen. Och så svarar ni på de frågorna som är så att ni är förberedda till lektionen.